Varmt välkomna till Västmanlands läns museum och kvällens släpp av boken Aseas tågepok, en framgångssaga som försvann. Och det görs i samarbete med Industrihistoriska och jag heter Ivan och är museets arkivarie, sitter här uppe. Hej, Henrik Tengstan heter jag, ordförande i föreningen, Industrihistoriska föreningen. Och det är väldigt glädjande att jag kan stå här idag och vi ska presentera boken. Det var en lång resa faktiskt. Jag kom in som ordförande i föreningen för 4 år sedan och då talade man om tågboken. Men jag visste inte vad det var riktigt för någonting man hade tänkt sig. Och sen så fick jag ett manuskript från Clas från Amtrak, det hade Åke Nilsson skrivit. Och så läste jag det, men det var väldigt välskrivet. Och så kom det ett kompendium till, och så kom det ett till, och så kom det ett till. Och då tänkte jag, vi måste göra någonting av det här. Vi gör en bok. En riktigt inbunden bok. För att sådana kompendium har en tendens att försvinna. Böcker håller lite bättre. Så att då fick jag agera förläggare. Därför att det är ingen annan som vill åta sig det. Utan föreningen är förläggare själva. Jag fick tag i en som kunde sätta boken. Bulls Graphics. I Halmstad ligger. Och det var också lite turligt att det var en kille som gjorde böcker. Och hur gör vi? Hur gör du dina böcker då? Och då fick jag det namnet. Och det är andra boken med Anders av från Bulls Graphics. Och boken är tryckt i Estland. Och det har varit kämpigt som projektledare då, därför att det är svårt att få ur manuskriptet ur händerna från författarna. Boken skulle ha kommit i fredags, den gjorde inte det. Vad gör vi nu då? Men så ringde de plötsligt i måndags. Ja, den låg i Örebro på DHL. Så vi fick den i måndags. Så den är nästan inte kallnat ens en gång. Och jag vill gärna att ni passar på och köper boken. Den är bra. Man läser den inte så fort. Det står väldigt mycket i den, den är tjock. Men många av er har ju varit med på Aseas tågepok. Jag själv började 79 som elevingenjör i USA. Och där träffade jag Olle Evers. Och han tog med mig ut på testtåget. X995. Och då fann jag att det är nog här jag ska jobba. Så var det 38 år. Och nu tänkte jag inte förbruka någon mer tid. Utan då har vi då Åsa och Clas. Ni får presentera er själva när ni kommer. Då ska vi se om jag hörs. Ja, jag heter alltså Åsa Jarvis och jag är då dotter till den ena författaren. Högre får vi ha. Var lite närmare. Hör ni nu? Ja, det är bättre. Så här, hör ni nu? Ja. Jag heter Åsa Jarvis och jag är dotter till Åke Nilsson som en av författarna till den här boken. Den andra författaren har jag här bredvid mig, Clas Lundberg. Och då är det så att Åke Nilsson har ju skrivit ungefär halva boken och han var med i det här projektet ända till kvällen före julafton då han lämnade oss, 93 år gammal. Men istället så står jag här och tänkte att ni kanske vill veta då vem Åke Nilsson var. Så jag ställde helt enkelt frågan, vem var Åke Nilsson? Ja, förutom att han var min pappa då, så föddes han i Torsås i Småland 1932. Och där bodde han hos sin mormor och morfar i 2 år och sen fick han flytta ner, hör ni mig? Ja. Där fick han flytta ner till Ystad efter 2 år då till sina föräldrar och då hade han hunnit få en lillebror också som heter Olle.
Och där växte Åke och Olle och så småningom en till lilla syster upp bland Ystads gränder, och jag tror de hade en väldigt trevlig barndom där nere. Deras far, han var elektriker, han hade en liten firma. Så att de här pojkarna fick tidigt vara med och vara hantlangare och räta ut spik, säger han, var hans första jobb som han fick. Och kanske redan där så tändes gnistan då att han ville fortsätta på den tekniska banan och elektriska. Så han sökte sig i alla fall då till Chalmers i Göteborg och blev civilingenjör där 1957. Och ja, som sagt var, han hade verkligen velat stå här själv, för han kunde berätta historier om den här tiden. Han kom ju att jobba då på Asea ABB hela sitt yrkesliv. Men vad som hände då? Asea hade en elevingenjörskurs som var 1-årig. Och den nappade Åke på och åkte upp till Västerås, där han klev av tåget här då en höstdag 1957 för att gå den här kursen. Och han pratade ofta om den och tyckte att den var bra. De fick ju gå runt då, de här elevingenjörerna, på olika avdelningar och titta hur folk jobbade och vad man gjorde här. Och han gjorde praktik även uppe i Ludvika ett tag. Och så fick han vara med i Stornorrforsen där de precis då höll på att bygga de första vattenkraftsgeneratorerna. Så han var med där uppe när de monterade dem faktiskt uppe i Ume älv då. Men han hade ju inte tänkt att bli så långvarig här i Västerås. Han kom ju söderifrån och han ville söderut igen. Så han hade ju då anmält sig att fortsätta i Göteborg. Men först så skulle han göra repövning. Så han åkte till Linköping den hösten då, 1958. Och började också med ekonomi i Göteborg. Nu var det så här att han hade då under det här första året träffat Kerstin som jobbade som ritbiträde på Asea. Hon kom från Viby i Närke och hade kommit hit med en kompis. Men de hade alltså träffats och nu skulle hon följa med ner till Göteborg, var det tänkt då. Och då gifte de sig hux flux redan julen 1958. Man kan ju undra, det gick ju väldigt snabbt, men det kan bero på att Åke, han hade ju varit förutseende för bostadssituationen, både tror jag i Västerås och i Göteborg på den här tiden var lite svår. Det var svårt att få tag i bostäder. Så att Åke hade ju då anmält sig redan under Chalmerstiden på bostadsmarknaden i Göteborg. Och nu hade han då fått svar och fått en hyreslägenhet i Kortedala. Men enda kruxet var att den hyrdes ut av en gammal dam och hon hyrde bara ut till gifta par. Så det var därför som de var tvungna att gifta sig då för att kunna åka dit. Och så flyttade de då till Göteborg i januari 1959. Ja. Och där så läste pappa, jag säger pappa men han heter ju Åke, jag kommer nog säga både och här. Där läste ju han på Handelshögskolan och mamma fick jobb på Vägverket där nere då i Göteborg. Då ska vi se, vi byter. Ja, men då var det så här att de som hade den här elevingenjörskursen på Asea, de ville gärna behålla sina ingenjörer som de hade utbildat. Så att de drog nog lite grann i Åke och ville att han skulle komma tillbaks. Och de lockade honom då med anställning. Så han fick en fast anställning på kraftavdelningen där han ju hade gjort rätt mycket praktik redan. Så att i januari 1960 så var de åter i Västerås och han jobbade på kraftavdelningen och Kerstin blev
tillbaks då som ritbiträde. Hon satt här i Melkerbyggnaden. Och under den här tiden så var det så att Asea expanderade och de ville ut på exportmarknaden. Så att det var väldigt fart här och man byggde upp nya avdelningar. Bland annat den här försäljningsbyrån FAA6. Och den byggdes upp med folk från andra länder också som man tog in från. Asea hade ju dotterbolag i flera länder. Så att de hämtade hem folk utifrån så att man skulle få liksom en internationell enhet här i Västerås. Och där hamnade pappa då. Och då hamnade han ju helt rätt. För han hade ju alltid drömt om att komma ut i världen. Och ända sedan han var liten då och sprang runt där nere i Ystad. Där finns ju en stor hamn. Så de var ju ofta där nere i hamnen och såg de här stora skeppen som kom in. Och han och Olle, de pratar med sjömännen och sjömännen berättar historier från fjärran länder. Och pappa var ju helt såld, han ville ju ut och se sig om helt enkelt. Och här såg han ju då sin chans. Och jag tror faktiskt att han fick sitt lystmäte för han reste väldigt mycket sen till alla världens hörn. I olika projekt. Ett av de större projekten på den här tiden då, det var att de skulle sätta upp 6 stora så här transformatorstationer i Bagdad i Irak. Och det här var ju Åke väldigt involverad i den här offerten. Och jag vet att han var borta i månader utan kontakt. Alltså Kerstin här hemma i Västerås, hon hade ingen kontakt alls med honom. För det fanns ju inte samma möjligheter som idag. Utan det var ju något vykort som kom, kanske något enstaka som vi har sparat. Men annars var det ju tyst. Och även kontoret här, Asea-kontoret, jag tror de kommunicerade mest med fax faktiskt. Och ett tag var det så att Åke, det var oroligheter och det var någonting som hände så han blev inlåst på ett hotell där i flera veckor. Och de tappade helt enkelt kontakten med honom. Och då hände detta att Asea ringde hem till Kerstin då och frågade: har du hört något från Åke? För vi har tappat kontakten med honom. Och hon blev ju inte så lugnad av det precis. Men det gick ju bra. Och det blev nog en order till slut. Och så fortsatte det med olika projekt. Och sen, mina första minnen av den här pappas Asea-äventyr, det är ju Filippinerresan då. För det hände ju då att Bo Englund, jag vet inte om någon av er minns Bosse Englund. Kallad, någonting annat. Han var tydligen en väldigt brysk person i alla fall. Eller han styrde och ställde med sin personal. Och detta minns jag väldigt speciellt. Det var någon dag, alltså i mellandagarna 1970, jag var då 8 år. Då ringde Bo Englund hem till oss och till pappa och frågade om, nu måste vi ha någon här i Manila, Filippinerna. Kan du ställa upp på 1 januari ska du vara på plats. Och pappa vände sig då till oss. Jag ska fråga min familj först. Och så frågade han Kerstin, ska vi åka till Manila, Filippinerna? Hänger du med på det? Ja, sa hon, var ligger det? Det vet jag inte, sa pappa. Vi får titta på kartan sen. Ja, men vad säger du då? De vill, sa pappa. Ja, vi tar det liksom. Så det var så det gick till. Så 1 januari då drog han iväg till Manila. Och sen var det var 2-årskontrakt det här då. Så att det var ju tanken att familjen skulle följa med på eftersom det var så här lång tid. Han skulle ha hand om dotterbolaget där och de sålde ju diverse elektriska produkter i hela Filippinerna. Jag vet bland annat till gruvnäringen hade de rätt mycket leveranser.
Men i alla fall, det första halvåret var Åke nere där själv. Och vi skulle då, familjen, mamma och vi 3 systrar då, min minsta syster var bara ett halvår, skulle då förbereda oss inför resan som vi skulle åka då i juli. Och det jag minns särskilt av detta, det var ju alla sprutor vi var tvungna att ta mot allsköns sjukdomar. Och mamma satt och läste på om allt som kunde drabba oss där nere. Men då gick vi i alla fall, jag tror Asea-doktorn hade här nere i Mimerporten en mottagning. Och det är någonting som, det var lite jobbiga besök vi skulle göra där när vi skulle gå dit allihop och ta de här sprutorna. Men det gick bra och vi kom iväg i alla fall till slut. Ja, och som ni ser på bilden här så är ju det huset som vi fick bo i då i Manila. Det var, jag tror pappa hyrde det från en spansk dam som, jag tror kanske att Asea hade det huset som de hyrde ut till oss då. Och det var fint, det låg öppet så här, vi hade gräsmatta rakt ut mot gatan och i och för sig, området i sig det hette Forbes Park och det var ju omgärdat av murar. För det var ju lite orolig stämning där redan då. Men våra grannar som ni ser lite grann till höger där, ett hus, det tillhörde den spanska ambassadören. Och på andra sidan hade vi också ett sånt stort hus med, och på båda de husen var alltså omgärdade av jättehöga stängsel och murar. Men jag och min syster, vi gick och kika in där och då hade de så här skotthål mot våran trädgård då, från båda håll. Så kikade vi in, då kunde man ju se en gevärspipa där i andra änden. Men vi pratade ju med vakterna och vi blev ju kompis med dem och de slängde över frukter till oss så det var ju bara roligt tyckte vi. Sen en annan sak på den här bilden som ni ser, våra lilla badbassäng där. Den kom från Västerås. Det var ju så här nämligen att det här huset, det var inte så väl möblerat. Det var nästan väldigt sparsamt möblerat. Så första halvåret när pappa satt där nere så skrev han långa brev till mamma vad hon skulle packa ner och vi skulle ha med oss. Och sen gick det en hel lastbilslast med grejer, alltså möbler och leksaker och som sagt den där badbassängen då som fick åka båt över till Manila. Ja, jag kommer ihåg det var alltid grodor i den där bassängen så vi badade inte så jättemycket i den. Jaha, ja. Och sen då lika hastigt som pappa blev kallad till Filippinerna så blev han hemkallad igen. För nu hade läget ändrat sig i Västerås. Och Kurt Nicolin ville satsa på tåg och transporter och ville utöka och få mer personal på den sidan. Så att hastigt och lustigt så fick vi åka hem innan den här 2-årsperioden var slut. Så då fick ju hela lastbilslassen och båttransporten hem igen med möblerna. Och det är egentligen här som Åkes bidrag i den här boken börjar. Det är här tågepoken börjar för Åkes del då. Och det här tänker jag att det kan ni läsa om för här har han ju då skrivit massor om allt vad som hände under den här tiden. Han anställdes alltså där då 1972 på hösten och 1976 så fick han efterträda Sigfrid Franzén och då hette det trafikmedelssektorn där han var. Och här hände det väldigt mycket och det var man kan säga en guldålder. Ja, det handlar om tåg alltihop och spårvagnar. 1986 så tog de ett ytterligare steg och skapade ett eget bolag inom Asea då, som hette Asea Traction och där blev pappa VD. Och
här hade de plötsligt då ansvar för, alltså eget ansvar för ekonomi och personal och inköp. Och de i sin tur fick ju egna filialer eller dotterbolag. De hade ju Kalmar verkstad vet jag och Sura Traction, där gjorde de ju järnvägshjulen och så vidare. Även utomlands hade de små dotterbolag som bland annat USA och Australien blev det till slut. Ja, och det här var ju då som sagt en period som ni kan läsa mycket om i boken. 1988 hade då Percy Barnevik kommit på plats och var i full gång med omorganisationer och sammanslagningar och inköp av andra företag. Så då hände det väldigt mycket plötsligt igen. Och 1988 tog de ju steget ut och gick ihop med den schweiziska Brown Boveri och bildade ABB. Och här då så skulle ju järnvägsenheterna, de hade ju i Europa sina järnvägsenheter och vi hade vår här i Sverige. Och alla de här skulle ju slås ihop till en. Och då hamnade ju huvudkontoret i Mannheim i Tyskland. Och där blev pappa vice vd. Och Erik Kocher hette han som var vd för det hela då. Men ABB levde kvar här i Västerås som ABB Traction med Åke Nilsson som finns här på plats ikväll också. Hela det här, hur allt det här gick till och hur pappa upplevde det personligen kan ni läsa om i det sista kapitlet, kapitel 11. Hur det hela gick med sammanslagningen och järnvägens verksamhet. Ja, jag skulle vilja säga något om bilden här också, för jag tycker att den här bilden den beskriver ju hela den här perioden för min del i alla fall. Det var ett kort som pappa fick hemskickat av en fransman till jul tror jag, och han har skrivit i pratbubblan där: Combien de locomotives voulez-vous? Alltså hur många lok vill ni ha? Och det var ungefär så där jag minns, alltså Åke Nilsson. Han stod alltid upp när han pratade i telefon. Och han pratade i telefon i timmar. Alltså det här är på kontoret, men det var ju samma sak hemma. Så det kunde ju ringa tidigt en lördag morgon och vi låg och sov och pappa rusade upp. Och sen stod han där i nattsärken. Och vi hann äta frukost och vi hann göra matsäck och vi var på väg ut. Och han stod fortfarande där och pratade. För då var det något problem nere i Indien eller USA eller någonting som måste lösas. Och så alltid papper, fullt med papper, även hemma då. Han satt och läste tills han somnade i soffan. Så, ja, så minns jag denna tid i alla fall. Och det man kan säga är ju, för jag har ju gått igenom de här texterna och redigerat, och att det är ju inte så lätt tydligen att sälja tåg och lok och spårvagnar som man kanske skulle kunna tro, utan det verkar vara långa projekt och ta mycket tid. Men det var roligt. Men så en dag så, nu måste jag byta bild här. Så går Åke i pension 1995. Och det som händer då, det är att han sätter sig vid datorn och så börjar han skriva. Och han skriver och skriver. Först släktkröniker och vi åker runt på semester och alla ställen och intervjuar gamla släktingar, och han skriver och skriver. Och sen så när han börjar bli klar med det så säger han: nu ska jag skriva om Asea och min tid där. Jag ska kalla det för Världen runt med Asea. Och så skrev han. Och så intervjuade han kollegor istället om den här tiden. Och jag tror att han tyckte att det här var väldigt trevligt rent allmänt, att prata med kollegor och gamla vänner och så om den här tiden, som ju var väldigt rolig också, även om det var jobbigt.
Och de satt och mindes tillsammans och de fick läsa vad pappa skrev och de kunde rätta till saker. Och de kunde också lägga till egna bidrag till historien. Så att den här historien det är inte bara Clas och Åke utan det finns andra författare med här också. Och de kom med bilder också faktiskt. Så det här hade han nog ett väldigt stort nöje av. Och som Henrik nämnde så blev det häften. Det var ju nämligen så här att till slut så sades ögonen stopp. För pappa fick ju glaukom, alltså grön starr. Och det blev ju sämre med åren. Till slut så när man tittar på skärmen så stod det liksom bara till slut knappt ett enda ord fick plats och stora bokstäver var det. Och då insåg han ju att det inte gick längre. Så då kom han till mig med en USB-sticka och sa: här Åsa har du hela mitt liv samlats. Och då tog jag in det på min dator och så att jag har hela hans arkiv med skrifter men även med bilder då. Han hade samlat väldigt mycket bilder också. Och det låg lite huller om buller och hur som helst med släkt och Asea och olika. Han hade ju skrivit under en lång period. Men då satte vi igång och sammanfattade först i små häften blev det. Som vi skickade ut och distribuerade till släkt och vänner på jul och andra tillfällen. Sådär. Ja, jag tänker att jag slutar där och så får Clas. Ja. Du blygsam. Tack vare Åsa så det blev en bok. Det är hon som har redigerat den och sett till att bilder och allting och text blev som det blev. Att skriva en bok är inte lätt, det har jag förstått nu. Det tar tid. Det tar tid. Jag tänkte, alltså orsaken att vi satte igång det här projektet var att jag skulle egentligen skriva en bok om trafikpolitik. Och jag började intervjua många från Traction och Tore Nordin, Henry Hallin och Per-Erik Olsson. Per-Erik Olsson var en frisk fläkt, mycket intresserad av. Han var född in i järnvägsverksamheten. Hans pappa var verkstadschef nere i Göteborg. Och han var en otrolig entusiast när det gäller tåg och tågernas framtid. Och så jag fick mycket substans till den där boken. Och sen skulle jag intervjua Åke också. Och när vi kom tillsammans så förstod jag att han hade ju skrivit så mycket själv. Och han hade ju skrivit flera böcker. Så vi började ju då att först ge ut hans böcker, eller hans kapitel. Och sen sa vi, ja men vi slår oss ihop och skriver tillsammans en bok. Och det är den boken som är nu tryckt, va. Och jag tänkte, jag ska börja lite med tåghistoria. Det första riktiga loket, det är ju det är ju 200 år sedan, va? Det började. Alltså början på 1800-talet. Och ni känner till att ni har hört talas om den som, att det var John Stevenson och hans son. Men den riktiga uppfinnaren utav lok och järnväg, det var den här engelsmannen Richard Trevithick. Det här, han konstruerade det första fungerande loket. Och det var en sån genial konstruktion så den användes ända långt in på 1900-talet. Ångloken såg ut så här. Och hans genialitet var att han måste ha högt tryck i pannan. Och för att göra det så måste man ha en mycket säker tank man kunde elda under. Och för att få upp ångan och temperaturen i härden så måste han leda ut ångan genom skorstenen. Så när man ser ett ånglok puffar ut
genom spårstenen. Så det är inte förbränningsångorna, utan det är alltså ångan ifrån som har drivit loket. Och på det sättet så fick han ju drag i hela härden och fick upp temperaturen. Så att sen uppfann han också en säkerhetsventil. Så att den var alltså, uppfinningen var klar när Stevenson knöt den här ifrån honom. På den tiden var det ingen patentintrång och sånt, det fanns inte. Så att den här berömda tävlingen där Jan Eriksson var med, Novelty och Rocket. Rocket var alltså en exakt kopia från den där. Han är helt bortdömd idag. Det är alltså inledningen. Varför blev inte det en succé? Kan ni fundera på det? Nej, alltså skenorna på den tiden var gjutjärn. Och det höll inte loket för dem, utan de sprack, skenen. Det var inte förrän man kunde alltså valsa ut stål och göra valsade järn. Då kunde man använda järnvägen och köra tunga lok. Så det är historien till järnvägs. Det är alltså början för 200 år sedan. Är det ett originallok eller en kopia? Det är originallok. Det finns i England. Ja, jag ska inte gå in så mycket. Alltså jag ska inte berätta om boken, för det får ni läsa själva. Utan att vi säger ju att det är en framgångsrik saga som försvann. Och vad var det för framgångskriterier? Varför blev det här en framgång? En så litet land som Sverige, varför blev vi världsledande på området? Och det har jag skissat på fyra punkter där. Dels hade vi en nationell uppbackning. Och det innebär att vi hade ju kunder som ställde upp. SJ och Asea var ju nästan som... Percy Barnevik har skrivit att han var på ett möte när SJ-folk och Asea-folk hade sammanträde. Han visste inte vilka det var. Alla pratade med samma ton, så han kunde inte känna igen det var Asea-folk eller SJ-folk. Så jag hade en enorm nationell uppbackning. Vi hade också tillgång till, alla vet inte om att Storstockholms lokaltrafik har ett tunnelbanesystem som är en av de största i världen. Alltså vi har ett mycket imponerande lokaltrafik i Stockholm. Där har vi också en mycket bra kund som såg till att vi fick göra utrustningar för export sedan. Den andra anledningen, det var ju att vi hade, alltså järnvägsavdelningen hade ju högsta ledningens engagemang ifrån Sigfrid Edström. Sigfrid Edström kom ju från han var ju chef för spårvägarna i Göteborg innan han blev vd för Asea. Sen Kurt Nicolin var ju personligen mycket engagerad i jag kommer tillbaka till det sen. Och även Percy Barnevik var ju en väldigt entusiast utav järnvägssidan. Och åtminstone på Asea-tiden. Hans första besök när han kom till Västerås som vd var ju att ta emot som värd Göteborgs spårvägar. För de skulle ju då förnya sina spårvagnar just vid tillträdet 1980 när Percy Barnevik började. Teknik. Det är ju så att järnvägsindustrin har ju bestått utav mekaniska verkstäder eller tillverkare. Men
Här hade vi, men järnvägsföretagen i Sverige var ju Asea, ett elektriskt företag. Och här kunde vi ta alltså tillvara all den kunskap som fanns. Och vi hade ju konkurrenter som Siemens, AEG och framförallt, de hade ju samma. Men vi hade också den fördelen att vi till slut tog hand om hela fordonet. Det var ingen annan som hade det. Vi tillverkade korgarna, vi tillverkade boggarna, vi tillverkade strömavtagarna och så vidare. Sen hade vi så att tekniken är väl den tredje. Sen är det intressant vilka de här personerna som jobbade inom järnvägssektorn. De kom alltid ifrån småföretagarmiljöer. Åke Nilssons pappa, han var elinstallatör och Tore Nordin, hans föräldrar ägde en lanthandel utanför Landskrona. Och det andra är ju nästan alla som jobbade inom Asea på ledande ställningar var ju egentligen skåningar. Vi hade Åke Nilsson, Tore Nordin, Landskrona. Arne Magnusson kom visserligen från Halland. Lars-Olof Nilsson kommer också från Lund. Så att egentligen var det en skånsk ledningsgrupp. Och det här har den här erfarenheten från småföretag gjorde ju att drivet kom inte uppifrån utan den kom underifrån hela tiden. Alla hade ju rätt att ta initiativ. Och det var, tycker jag, unikt på på järnvägsområdet här, Aseas järnvägsområde. Vi hade en massa duktiga människor som tog egna initiativ. Och det tror jag är en mycket viktig framgångsfaktor. Det är dina papper. Jag ska bara avsluta. Det finns en liten bok som heter Glimtar från Kurt Nicolins kraftfält. Och där har jag lånat lite grann av citat ifrån den. Som jag tänkte avsluta med. Och det här citerar jag då generaldirektören för Bengt Furbeck. Han har skrivit det här i boken. I alla situationer, skriver han, har vi kunnat välja mellan olika leverantörer. När Asea fått en order har det skett efter ordentliga konkurrens med utländska leverantörer. I slutet av 60-talet fick vi klart för oss att en framtida introduktion av snabbtåg var ett villkor för att Asea skulle stanna kvar i tillverkning av spårburna trafikmedel. Och då inleddes ett utvecklingsarbete mellan SJ och Asea. Det är en grannlaga uppgift att klara av ett sådant samarbete. På 12 månader tog järnvägen 60% av flygets resenärer och idag finns ingen egentlig flygtrafik på sträckan Göteborg-Stockholm. Så citerar jag Ingmar Bäckström, han var vd för Storstockholms lokaltrafik. Och som tunnelbanan är bland världens stora. Inledningsvis använde Asea av ett Westinghouse-koncept men blev sedan en stor leverantör av egen utrustning. Ingmar Bäckström är angelägen om att slå fast att svensk industri hela tiden tvingas ta alla sina order i hård konkurrens med företag i andra länder. Vi hade också bra kontakt med regeringen. Och jag citerar här Monica Sundström. Hon var statssekreterare
under en av de bästa kommunikationsministrar som vi har haft, Kurt Boström. Kurt Boström det var han som såg till att X2000 att man beslutade om X2000 bland annat. Hon skriver så här: få personer brukar lika intensivt som Kurt Nicolin plädera för en effektiv kapitalanvändning, skötsel av sysselsatt kapital. Industrin är idag medveten om transportkostnadernas betydelse i den totala kostnadsbilden. Det är viktigt att ringa in de områden där järnvägen är den rationella lösningen. Här måste jag säga, skriver hon, att svensk industri, inte minst Asea och ABB, kommit med lösningar som verkligen ligger rätt i tiden. Vad menar hon med det? Jo, Asea beslöt alltså gå in både på godssidan. Man köpte Gävle vagnverkstad. Och här var det tanken om att vi skulle börja göra containertrafik och komma in på, bryta verkligen in på lastbilssidans domäner. Sen köpte också Asea Kalmar verkstad, som var en stor tillverkare av personvagnar och motorvagnar. Och då blev man plötsligt, kunde inom huset tillverka korgarna till X2000, tunnelvagnarna och grejer. Och då blev man alltså en komplett tillverkare av järnvägsfordon. Jag tror det enda företaget som hade både allt under kontroll, alltså elektronik, mekanik och den stora elektriska tunga motorer och transformatorer och så vidare. Där slutar jag. Frågor. Klockan har blivit så sent så jag hade en film, men den tar för lång tid nu att visa, så att vi vill gärna ha lite frågor ifrån er. Ja. Boken säger att framgångssagan tog slut. Varför det? Det har inte berört det. Varför den tog slut? Ja, det beskriver Åke Nilsson i sista kapitlet. Men orsaken var liksom att vi skulle ju, BBC och Asea hade ungefär samma duktiga tekniker bakom. Och stoltheten hos BBCs järnvägsfolk var så att de ville inte befatta sig med Aseas produkter. Och där så blev det en intern konkurrens, va. Och sen, det var det ena fallet. Det andra var att man började köpa upp en massa konstiga bolag runt omkring i världen. Man köpte upp hela British Rails tillverkning utav lok och vagnar och underhåll och grejer. Det kallas för Brell i Derby och i Crewe. Man köpte upp AEGs gamla stora enorma byggnader. Det där var stora förlustaffärer helt enkelt. Så att man fick aldrig upp lönsamheten på ABB Traction. Och då insåg då Percy Barnum, det här kan ju inte hålla på, det kommer ju störta ner i källaren, det här företaget. Då lyckas han sälja över halva järnvägssidan till Daimler Chrysler, alltså Mercedes-Benz. Och då bildar man ett nytt bolag som heter Attrans. Och så man var ABB ägde halva Attrans och Chrysler, Mercedes-Benz, halva delen. Och det gick inte heller bra. Men då hade man gjort så att i originalkontraktet så hade Chrysler en option att köpa tillbaka Aseas del. Och då blev alltså Chrysler helägare utav Attrans. Och då försvann
där var försvann det från ABB helt enkelt. Hej! Hur lärde du dig känna Åke Nilsson? Jag blev ju anställd av honom 1976. Så det var han som anställde mig. Då kom jag ifrån Kanada. Och då, han behövde då någon som tog hand om den allmänna försäljningen. Alltså inte projektförsäljning, utan hade hand om all annan marknadsföring. Och det var jag och Olle som jobbade med sånt. Du fick väl ta USA? Ja, sen skickade Åke mig till att ta över. Olle Evers fick ju starta upp verksamheten i USA. När vi hade fått en beställning på 47 lok till Amtrak, så tog ju Olle Evers hand om den och skötte den ordern. Så ville han hem till Västerås igen, eller hans familj, och då skickade Åke mig dit istället. Så jag tog över efter Olle Evers. Det här att det gick så bra med turistoloken, var det en bidragande orsak att det hände så mycket, liksom den här asynkrontekniken, att man kom inte med på det tåget lika mycket som andra? Ja, det är rätt uppfattat. Därför att Asea, genom mycket duktiga tekniker som vi hade, det var alltså Ragnar Liljeblads son, utvecklade någonting som heter hålaxelrotorn. Och hålaxelmotorn, som var en fantastisk traktionsmotor. Och den gick ju på likström. Och hela det konceptet med strömriktade hålaxelmotor, bågarna, var ju så framgångsrika så att man tyckte att växla om till växelström innan den var väl etablerat. Och där gjorde Asea ett fatalt misstag. Man gick för sent, lämnar man likströmsidan innan man gick över till asynkronmotor. Och det var inte bara järnvägssektorn som blev lidande av det, för att Strömbergs till exempel har ju använt asynkrontekniken även på stationära utrustningar. Så Asea blev efter det. Vi var för duktiga på likströmssidan, kan man säga. Ja, som sagt, utan Henrik och utan Åsa så hade det aldrig blivit någon bok. Okej. Tack. I've been on the railroad 41 years. Been in passenger service out of Washington and New York for about the last 15 years. I enjoy this work. I think this type of motor is outstanding. This is the story of how Amtrak faced the challenge of ever-increasing traffic in the northeastern corridor. Some 10 million travelers use this railroad every year. It's also the story of a joint venture between two advanced locomotive makers, Asea and the electromotive division of the General Motors Corporation, of which Mr. Pete Hoagland is general manager. The main reason Electromotive picked Asea as a partner for electric locomotive business was that we surveyed the whole world.
when we found out that Asea's technology was the leading technology among electric locomotive builders. In 1974, Amtrak needed to renew its fleet of electric locomotives. Existing locomotives had to be replaced by ones that would combine high-speed passenger service with excellent running properties, low track forces, and safety against derailment on present tracks, which were heavily affected by years of wear and neglect. And these were just some of the demands imposed on the supplier. Asea had already developed an all-round electric locomotive for the Swedish state railways. It was called the RC4. Thyristor control and an advanced bogie construction are some of the features that paved the way for a new concept, combining lightweight with high tractive efforts and excellent high-speed properties. That this just might be the solution for Amtrak was supported by the fact that Asea at the time already had around 200 units in operation, with different assignments in various places in and outside Sweden. Also, Asea had used its highly developed calculation method to define the behavior of the locomotive on the American tracks. A careful study of the Northeastern Corridor track preceded these calculations. Amtrak and Asea agreed to test an RC4 in the Northeastern Corridor in order to verify the calculations. One unit was taken out of regular production, modified to meet the special Amtrak requirements, and shipped to the United States. It joined the Amtrak fleet as X995, ready for testing. We have designed into the track a maximum line error of 13 millimeters at the rail joint, which is on a 10-meter wavelength. This will be run number 15-5. Having gone through the extensive testing program, X995 was put into regular Metroliner service. In fact, X995 met the hardest winter the U.S. had experienced in over 200 years, but it easily maintained schedules. X995 was viewed with increased respect and given the nickname the Mighty Mouse. Amtrak filed an order with General Motors for a new locomotive, the AEM-7, based on Asea's RC concept. The locomotives are assembled at the GM Electromotive Division, while Asea provides all the electrical equipment. The newcomer to Amtrak means the breakthrough for a new design philosophy for the American railroad. Basically, the differences in design philosophy probably have to do with that the Swedes and the Europeans are used to designing locomotives that are lighter weight, high-speed units. And that certainly has been reflected in the design of the AEM-7.
first AEM-7 was taken into operation in 1980. Amtrak has 47 units on order, of which 30 were in service by August 1981. What are the experiences so far? Well, for one thing, when you ask for power, you get it. The acceleration on these motors are outstanding. It's the best that I've been on in the last 41 years I've been on a railroad. I'm sure other men have the same feeling. Not only about acceleration, but you have a comfortable seat. That means a world of difference too. Well, the controls are very comfortable placed. You don't have to be reaching for them. But here you just put your engine in one position and it just takes right off. Speaking about failures or faults, I've had some, but they were limited. But the one good thing about it is the troubleshooting place that you have to go is all centralized. These are all one place. And if you know what you're doing, you can correct your fault almost immediately. As far as learning to operate it, I wouldn't say it was real simple, but I would say it was the easiest than any other power that I ran. Well, as far as literature is concerned, the book that they had presented to me, I thought it was outstanding. The good part I like about it, it's comfortable. Vision is excellent. Good acceleration. That's about it. Discussing the cooperation between Electromotive and Asea with my engineering department, they're absolutely ecstatic. They've never worked with a partner with whom they've been able to have a closer relationship. I've seen it personally with some of the people that have come over from Asea, that the Americans and the Swedes working together. I think it's been an outstanding spirit between the two teams. We've worked very closely on several tenders in other countries in developing entirely new types of locomotives. As U.S. railroads think further about electrifying on freight service, obviously this close cooperation between our two companies will have to continue, and I know it will. The first efforts between Asea and Electromotive were to develop two prototype freight locomotives which could be used eventually in freight service for American railroads, what we call the GM6C and the 10C. The hopes and expectations that we had for our partnership with Asea have lived up in every respect. The association has been a very happy one from our point of view, and I hope it has been from Asea's too. I think it's absolutely fantastic. It's extremely romantic. It's great. I'm impressed. It's wonderful. I'm enjoying it. It's a marvelous experience.
It's November 1991. At a small restaurant in Washington, D.C.'s Georgetown district, an historic agreement is about to be signed. Amtrak, Swedish State Railways, and American train builder ABB Traction are putting in motion an unprecedented plan. For the first time, a modern high-speed train, the X2000, is to be brought to the United States for testing and demonstration service. This is the story of that train, X2000, a high-speed, high-technology tilting train for all America. The research and development program that would lead to X2000 began in Sweden more than 20 years earlier. Swedish State Railways, SJ, like most of the world's rail carriers, faced dismal prospects. Passenger traffic was declining, and the railway was becoming less and less competitive with the shorter travel times of air travel and the amenities of the private automobile. To abandon the passenger business was not an option, yet neither was building a new dedicated high-speed line. To put a Japanese, French, or German-style bullet train on the 283-mile route between Stockholm and Gothenburg, the country's top two business centers, would require an investment of more than $1.4 billion in new infrastructure. Such an expenditure could not be economically justified. Instead, SJ determined that high-speed service would be offered, but on the existing double-tracked main line, a century-old route with numerous curves and hundreds of grade crossings. The railway took a unique approach to the corridor. Rather than deciding to operate trains at the fastest possible speed, they investigated the market very carefully. After analyzing the total journey time by air, including airport access and transfer times, SJ established a goal of reducing the trip time between the two cities from more than 4 hours to less than 3 hours. By meeting that time goal, the railway could attract business passengers away from air travel and back to the rails. Working with Asea, the A in ABB, the two companies set out to meet the goal. 283 miles in under 3 hours on existing track. Instead of opting only for higher power to obtain maximum speed, the design team opted for higher technology to obtain the shortest travel time. A prototype train with wheel sets that would steer themselves around curves and with a hydraulic tilting system was developed and extensively tested. Through engineering ingenuity and the willingness of ABB and SJ to blaze new technological trails, the ambitious goal was fully realized. In September 1990, high-speed tilting train service was inaugurated to Gothenburg from Stockholm's Central Station. Dubbed the X2000, the train ushered in a new era for high-speed rail. An instant success, X2000 immediately began gaining market share from the airlines. 2.5 years later, there were 8 trains a day in each direction on the route, with the express trains routinely making the run in under 3 hours, and with service extended along other routes in the SJ system.
X2000 accomplishes its goal of reducing travel time through the use of 3 advanced technological innovations. First, X2000 employs a modern AC propulsion system. 3-phase asynchronous motors controlled by GTO thyristors help X2000 achieve greater power and reduced weight, resulting in significantly faster acceleration. But the key to reducing travel time on existing track is X2000's second major technical feature, radial self-steering trucks. These soft suspension trucks actually allow the wheels to steer themselves around curves. The result is to reduce greatly the dynamic forces between wheels and rails, ensuring safety from derailment and, at the same time, reducing wear on both wheels and rails. This exclusive feature permits X2000 to travel through curves at speeds up to 40% faster than trains with conventional non-steering wheels and axles, such as seen in the diagram at left. X2000 is best known for its third technical feature, its active tilting mechanism. Tilting is not necessary to operate at higher speeds in curves, but is incorporated because the centrifugal forces experienced in high-speed curves would cause a very uncomfortable ride for passengers. Since passenger comfort is essential for marketing success, X2000's designers equipped the train with an active car-body tilting suspension system. Activated by computerized sensors, a hydraulic system banks each of the cars inward on curves, eliminating 70% of the centrifugal forces which would otherwise be experienced. Even at 135 miles per hour on curves where conventional trains must slow to under 100, passengers hardly notice. And of course, passenger comfort and convenience are of key importance on X2000. Not only is the ride smooth and quiet, but numerous onboard services demanded by today's business traveler are provided. In fact, for SJ, the term X2000 embodies an entire service concept. With a first-class X2000 class ticket, a complimentary meal is served seatside. Every X2000 seat is equipped with a high-quality, polished pearwood table, usable for dining or as a work service. 2-in-1 first-class seating is provided to both X2000 and budget-class passengers. A variety of configurations provide options to suit just about anyone. For business travelers, portable telephones, fax machines, and copiers are available on board. For those who prefer to bring their own telephones, seat-side antenna connections are strategically located. Outlets are also available for personal computers. Many of the coaches are equipped with an enclosed conference room for additional meeting privacy. Passengers who simply wish to relax will find a 3-channel stereo system available at every seat, equipped with standard headphone jacks. In the middle of the train is the bistro car, where snacks, beverages, and souvenirs can be purchased. With the ample legroom and pleasant decor, it's no wonder passengers wooed away from the airlines say they're on X2000 to stay. It was the success of X2000 in Sweden that attracted the attention of Amtrak and other American high-speed rail officials from around the country. They discovered what a few rail enthusiasts already suspected by early 1991. X2000 might be just what the doctor ordered for many North American routes. Traffic congestion and crowded air lanes along the Northeast Corridor were already helping Amtrak's 125-mile-per-hour Metroliners to overtake the airlines in market share between Washington and New York. In addition, Amtrak's growing success in attracting passengers led to a decision in 1990 to seek funds from Congress for the electrification of the curving New England shoreline route between New Haven and Boston. Completion of this project is key to permitting high-speed train service all the way from Washington through New York to Boston. It was X2000's potential to reduce travel times along the Northeast Corridor that interested Amtrak. A deal was forged for the historical first, a unique partnership. ABB Traction would deliver a new train set to Swedish State Railways. Swedish State Railways would lease the train to Amtrak.
ABB would modify the X2000 to operate in the U.S. The Federal Railroad Administration would assist Amtrak and ABB in sponsoring technical tests to determine X2000's capabilities. Preparations began almost immediately. The lease of the train set was made possible in part because of X2000's extremely reliable service experience in Sweden. The train to be shipped to America was actually SJ's spare, unneeded since in more than 2.5 years of operation, X2000 had experienced virtually no downtime due to mechanical or technical failures. Västerås is a city of about 125,000, about an hour and a half west of Stockholm. A kind of high-technology company town, Västerås was for nearly 100 years home to the Swedish electrical company Asea. In Swedish, Asea stands for General Electric Company of Sweden, no relation to the American GE. In 1988, Asea and the Swiss electrical giant Brown Boveri placed their assets in a new entity, ABB. Today, the largest electrotechnical company in the world, with more than 200,000 employees in more than 100 countries around the globe. It is here in Västerås that X2000's key technological features were originally developed. Through the cooperation of the railway, the entire SJ system served as a laboratory for X2000 testing. For the U.S. demonstration, ABB technicians had to design new systems to permit X2000 to run on Amtrak's 11,000-volt 25-cycle power between Washington and New York, and Metro North's 12,500-volt 60-cycle system up to New Haven. Of course, there was much other work to do too, such as installing required equipment to allow X2000 to operate with Amtrak cab signals, even down to changing all of the graphics on the train from Swedish to English. Meanwhile, in ABB's factory in Kalmar, Sweden, the remainder of the train was prepared. In its Swedish configuration, X2000 consists of a locomotive, 3 coaches, a bistro car in the center, and a cab car. Designed for push-pull operation, the cab car contains operational control equipment identical to that found in the locomotive. However, it also features a coach section with slightly fewer seats than available in the standard coaches. Early X2000 train sets carried both first and second-class coaches. The first-class coaches feature 2 and 1 seating, while the second-class seating arrangement is 2 abreast. As traffic grew, SJ decided to ask ABB to build the train in an entirely first-class configuration. It was an all first-class train that would come to the U.S. Virtually all aspects of the preparation went smoothly, and ABB was able to announce in the late summer of 1992 that X2000 would be ready sooner than expected. Excitement on both sides of the Atlantic began to build as officials of Amtrak and ABB Traction Incorporated, the U.S. sponsor of the demonstration, arranged to receive X2000. On October 4th, more than a month ahead of schedule, X2000 rolled down the track from Västerås to the Swedish port city of Gothenburg and was hoisted aboard ship for the 2-week journey to the United States. Fast forward to October 20th, 1992. A crisp, sunny morning. Dundalk Marine Terminal at the Port of Baltimore. The months of preparation and waiting are over. X2000 becomes the first new generation high-speed train to arrive in America. The saga of X2000 in America begins. This is the beginning of an 8-month demonstration program in conjunction with Amtrak and Swedish State Railways, the Federal Railroad Administration, and ABB Traction to test the technical performance of this high-speed tilting train and to gain passenger reaction to the experience of riding a modern high-tech train in the U.S.
This takes us into the next era in rail passenger service in the United States. We're very excited about it. We want to see how our passengers react to this equipment, and we're looking forward to working with Asea Brown Boveri and the Swedish State Railways in making this a success. Two days are used to unload X2000 and to prepare it for the short 40-mile journey to Washington's Union Station. Everything goes smoothly, and on October 22nd, with the X2000 consist coupled together, the train begins moving for the first time on U.S. rails. Slowly, it picks up speed as an Amtrak diesel pushes it from the port toward the main Northeast Corridor electrified line just north of Baltimore. At Baltimore Station, the pantograph is raised for the first time. All auxiliary systems work well. The train continues to Washington behind the Amtrak diesel. As X2000 passes the platform at Baltimore-Washington International Airport Station, she's doing about 60 miles an hour. Unsuspecting onlookers can hardly believe their eyes. Less than an hour later, X2000 reaches track 16 at Washington Union Station, her new home for most of 1993. But it would be 3 more months before X2000 would begin revenue service. First, there was an intensive technical test program to complete. Engineers from FRA, their consultant ENSCO, Amtrak, SJ, and ABB put the train through an exhaustive series of exercises to measure all variables, especially performance on curves. In early December, as cant deficiency testing was nearing completion, reporters received a technical briefing in Philadelphia's 30th Street Station and got on the train to ride the old Pennsylvania Railroad main line from Philadelphia to Lancaster. Along the way, representatives of the demonstration partners, Amtrak and ABB, answered questions and explained X2000's unique technology. This test is to demonstrate the relative difference in passenger comfort between a tilting coach and one that we have that's not tilting. We have instrumentation on both cars, and we're monitoring in our test car the output of all that instrumentation, and we can show what the tilting system does as far as passenger comfort. The very essence of the X2000 is its ability to travel faster around curves and thereby reduce trip time. And we do it with a unique radial steering system under the cars that guide the wheels around the curves. The curve at Gap, Pennsylvania is legendary. One of the sharpest on Amtrak's electrified right-of-way. Conventional trains must slow to 50 miles an hour. X2000 rounded the Gap curve at 81 miles per hour. At Bird in Hand, further west, X2000 easily took the 2-degree turn at 112, where conventional trains must slow to 75. With the active tilting system performing flawlessly, passengers were hardly aware of the significantly higher curving speeds. Media reaction was positive and swift. NBC's coverage on the Today Show the following morning was typical. One of President-elect Clinton's campaign promises was to build a high-speed rail system in the United States. Well, on Thursday, one high-speed train made a demo run in Pennsylvania. John Gibson has more. The X2000 is a high-speed train built in Sweden. The reason it's fast is it's built to take curves at top speed. Special hydraulics tilt the cars like a race car banking into turns. Now we're
now doing 101 miles per hour. Amtrak and the Swedish manufacturer were trying out the X2000 on a run from Philadelphia to Lancaster, Pennsylvania, through the early winter snow. We're coming late to the party, but it's going to be a great party. Amtrak wants to join the high-speed party and thinks the X2000 is the way to get there. The tilt technology will allow Amtrak to run trains on existing rail lines up to 125 miles an hour. Your best and easiest way of installing high-speed trains is to use the existing right-of-way. That means you've got to be able to go around curves fast, and that's what this train does uniquely. The publisher of Railway Age magazine has ridden every high-speed train in the world. I'm impressed with the ability to go around these curves at so much higher speeds and such comfort. Much of this trip is experimental, and the truth is it takes a long time to go fast. The first opportunity for permanent high-speed service in the United States is 1997. Along the Philadelphia Main Line, John Gibson, NBC News. If grades were being given to X2000 for her test results, she no doubt would have received an A. With little effort, the radial steering trucks allowed X2000 to operate at cant efficiencies of more than 12 inches in perfect comfort. Before leaving the Penzies Old Main Line, X2000 took time out of its normally busy schedule to meet up with a friend from an older generation. At Lemon Place Junction, X2000 posed with the Strasburg Railroad's historic engine number 90. Any guess as to which train wins the race? Early in January, X2000 moved out of 30th Street Station onto the Northeast Corridor for high-speed tests. This test today marks the completion of the technical test program on the portion of the Northeast Corridor between Washington and New York City. We have been testing for maximum speed in curves and for ride quality, and today we're doing a speed test to determine how fast we can go on this line with the X2000 in the United States. Graham Claytor, Amtrak president, watched with Senator Frank Lautenberg of New Jersey as X2000 began picking up speed. On the stretch between Trenton and New Brunswick, New Jersey, the X2000 engineer opened it up. Coming north through Princeton Junction, X2000 speed was climbing as Amtrak's Ed Lombardi called out the speed on the public address system. 153, 153. Turn loose. 154, 154. 155, 155. We made it. 155 miles an hour. No doubt about it, X2000 was ready for passengers, and those aboard seemed to agree. People were going to like this train. 155 miles an hour. Our intent today at the high-speed run was to reach 150 miles, but we've done 155 miles an hour, the first in the United States. Terrific. It's absolutely superb, and I think it's going to make a great deal of difference in the ride quality of this train versus our existing equipment. The smoothness of the ride, the feel of the ride is a very decided plus, and I've been extraordinarily pleased by it. I'm excited about this prospect of having this car here in terms of what it means for the future of rail passenger service in our country. It's a real plus. If we can get this into place in the crowded corridors of our country, I think that this will be the preferred mode of travel. It's now mid-January, Boston's South Station. Today, for the first time, New England will see X2000. Between Boston and New London, today's destination, there's no overhead catenary. X2000 must be pulled by a pair of modified RTL turbine power cars.
Although the train cannot achieve the same high performance as if pulled by its own electric locomotive, the trip is still an opportunity for ABB and Amtrak to show the coalition of Northeastern governors and other New England guests what X2000 service is all about. As you can tell from my necktie, we're a pro-rail administration, and in particular, we're pro-high-speed rail to try to get the travel time from New York to Boston down under 3 hours. Now, what it might do is help to spare us the necessity of constructing a second international airport in Massachusetts. We do a lot of business in New York. They do a lot of business with us. And the weather's not very good in New England, so if we get a train like this, we can operate our transportation needs much more efficiently than we're doing now. On February 1st, 1993, with testing, training, and trial runs complete, Amtrak is ready to make history with the inaugural run of X2000 between Washington and New York in regular Metroliner service. ABB USA President Gerhard Schulmeier, ABB Traction President Lutz Elsner, and Amtrak Vice President Bob Dahl smashed the traditional bottle of champagne against the front of X2000's locomotive for the TV cameras, officially launching regular passenger service in America. Some of the passengers had planned for weeks to be on this historic train. Other riders found an unexpected but pleasant surprise at the platform. I think it's something revolutionary for me and wonderful, and I just look forward to it. Something I can tell my children, my grandchildren, and that. I'll try to arrange my schedule with such flexibility as I can to be able to take it every time. It's really great. Yeah, it's romantic, definitely romantic. We've been having fun. I think it's one of the best things that's happened for Amtrak in some time. Around the curve, there was almost no motion. You would never know it was going at 125 miles an hour. It was a pleasant surprise. Nearing New York, anticipation builds as X2000 approaches the tunnel under the Hudson River. At Penn Station, crowds of reporters and the merely curious give a splendid greeting to X2000 as the train breaks through the banner welcoming her passengers and crew. Again, news coverage was extensive, with the international publicity surrounding the train creating renewed interest in high-speed rail across North America and around the world. It is a dream come true for many travelers, a faster train ride that's smooth also. As CNN's Brian Jenkins reports, a high-speed train is coming to a well-traveled route. Amtrak is looking to draw travelers back, at least on shorter trips, with new technology for the 21st century. Amtrak First is trying out a high-tech, high-speed train from Sweden, the X2000. It was designed by the ABB Traction Company to move faster along the 283-mile run between Stockholm and Sweden's second-largest city, Gothenburg, a curvy route laid out more than 100 years ago. The whole idea behind this train is to go faster around curves with equal passenger comfort. To accomplish that goal, the X2000 rides on radial steering trucks, seen on the right, as opposed to conventional fixed axles, seen on the left. The two axles are allowed, instead of remaining parallel as you go around the curve, are allowed to take the shape of the curve and to track around the curve, and that reduces the side forces on the track. A new era in high-speed rail for America has begun. On the Northeast Corridor, federal authorities have given the green light to speeds of 135 miles an hour, even on curves where conventional Metroliners must slow to 100. Thus, X2000 is operating at the fastest speeds ever permitted for scheduled passenger trains in the U.S. For the next 2.5 months, from February 1st to April 10th, X2000 made a daily round trip between Washington and New York, operating both in regular and express Metroliner service. Those lucky enough to book a ride on X2000 during the scheduled Metroliner service saw not only a new high-speed train, but a new look in onboard service.
More than one traveler noted that the Amtrak employees assigned to X2000 seem to go the extra mile in making the X2000 experience memorable for everyone. In the wee hours, long before X2000 pulls out of Union Station for its scheduled 6:50 departure, this crew is already hard at work. While the train is groomed for the day's run to New York, X2000 onboard brochures are placed on each seat so passengers can read about this unique train. Meanwhile, in the bistro car, food trays and beverage containers for the at-seat cart service are delivered from the Amtrak commissary, counted, inventoried, and made ready for the morning's customers. Special X2000 souvenir items are displayed. These souvenirs, including T-shirts, sweatshirts, lapel pins, and coffee mugs, have proved to be extremely popular and will likely go fast. For the proud people serving on X2000, it will be a long day, but a satisfying one. From April through mid-May, X2000 extended its range to New Haven along the Metro North route. Here on the famous Hellgate Bridge, east of Manhattan, X2000 takes a few minutes to pose for pictures against the most famous skyline in the world. Yes, high-speed rail, X2000 style, made its mark in America on the Northeast Corridor and potentially on dozens of other high-speed rail corridors. As Americans become familiar with the comfort and convenience of modern high-speed rail, ABB Traction is making plans to design and produce X2000 train sets for North America in diesel as well as electric versions at its design and manufacturing facility in Elmira Heights, New York, where more than 800 people are committed to leading the way in American rail transportation. A large majority of the assembly work, both for the cars and for the locomotives, is anticipated to be done in our facility in Elmira. There's a clear understanding in our industry today that there are some base manufacturing things that we just cannot afford not to do in this country, and building transportation infrastructure is one of them. X2000 is truly the new approach to high-speed rail, a train that can bring significantly reduced travel times along corridors that are already in place linking major cities nationwide. The high-speed tilting train of tomorrow, here today. X2000.